tusentals har sökt. Bara en kan vinna. För segraren blir drömmen ett proffskontrakt samt. Juryn bjuder in några utvalda till fanskamp. Andra blir ratade. Men tyvärr. Från stad till stad går jakten på nästa fotbollsstjärna. Hård träning, tuffa utmaningar och starka känslor. Nu börjar Proffsdrömmen. Säsongstart för Proffsdrömmen måndag 21.00 i TV4 Sport.